En olycka på världens största kryssningsfartyg har nu precis idag omkom en person och fyra skadades, bara två livshotande. Fartyget ligger i Marseilles hamn och olyckan inträffade. Ja, då är vi på Sveriges Radio här och nu ska vi strax göra en intervju där jag berättar om mitt liv som för detta hemlös. Det blir väldigt spännande. 6 meter bred, kan ta 6 000 passagerare och en besättning på 2 400 personer. Ekots nyheter klockan 4.